Un acquato fantastico, una storia fantastica. E il prezzo è fantastico? Sono, se puoi fare, 30.000 euro. 30.000 euro. Kommer Pontus spräcka sin budget på Mallorca? Och vad hittar Li i Göteborg? Den här termosen då, varför fastnar du just för den? Det så gillar jag att han har gjort som ett emblem, som en sorts, ett varumärke. Mm, det gillar där, du är gammal reklamman också. Ja, precis. Vem gör bästa fyndet och blir veckans vinnare i Antikdeckarna? Torsdag klockan 8 i TV4+.